750 pers alltså. Det är lite av att laga. Ja, men du, vet du vad? Vi drar igång på en gång. Ja, bra. Och så hinner du att köra det här. Okej, okay, okay, ska jag köra här eller? Ja, kör. Stekpannor tar vi där. Okej, okay, hur är läget? Ja, välkommen till Strängnäs. Tack så mycket! Det är första gången jag är i Strängnäs. Ja, vad har ni för det då? Vi vill öppna en dessertrestaurang. En dessertrestaurang? Ja. Det har jag aldrig gjort. Nej. Vad var ni på väg nu då? Vi ska till matsalen. Ska vi gå dit tillsammans? Ja. Ja. Och mina favoriter är pannkakor på kakor. Det är så bra på dessert, jag måste faktiskt erkänna det. Det är inte min starka sida. Ska vi kolla med chefen här? Ja! Om vi får vara här. Ja. Var är hon någonstans eller han någonstans? I köket. Jag tror hon är i köket. Vad heter hon? B. B. Eller Beatrice. Beatrice. Men, hon kallas B. Hon kallas B. Ja, men då går vi och kollar med henne. Hej! Hej! Vi ska göra en dessertrestaurang. Jaha! Tillsammans. Ja, eller hur? Ja, och då har ja. Vi en snabb fråga. Ja. Skulle vi kunna få vara här? Alltså här hos mig? Ja. Ja. Funkar det? Hur tänker ni med dessert efter maten då alltså? Nej, det är bara. Den, ingen mat. Nej. Bara dessert? Ja. Bara dessert. Jaha, ja. Men jag tycker nog att vi skulle kunna testa. Eller hur? Du tror det? Jag tycker vi provar. Du får nog hjälpa oss tror jag. Självklart. För vi behöver ju din expertis. Ja. För det är ju alltså 750 har vi som äter här. Mm. 750 pers skulle vi ha dessert till. Ja. Ja. Bra. Ja, bra. Tack så mycket Bea. Tack. Nu kör vi då tjejer. Ja. 750. Ja. Det här blir bara mer och mer hela tiden. Ja. Schyssta tankisar med värsta bästa toppingen. Det är det vi är på jakt efter, eller ja. Ja, så nu ska vi bara komma på ett sätt att laga pannkakor till 750 personer. Ja. Men så här kan vi inte göra. Nej. Och sen måste vi lista ut vad vi ska ha för toppings. Mm. Bra. Värsta krogen, nu kör vi så att vi... Nej, men... skitsamma! Ja. Tidigt på morgonen, då är man nästan sugen på dessert hela tiden. Så med att ni får den här inspirationen, Leila, ja. Så drar jag och försöker lösa det här med att laga till så många. Ja. Så kan Bea kanske hjälpa mig med det. Ja. Så slår ni mig en signal sen och berättar hur det går. Okej. Okay. Ja, vi syns sen då. Ja. Kör hårt tjejer. Ja. Hej då. Det är 750 pers alltså. Det är lite av att laga. Ja, men du, vet du vad? Vi drar igång på en gång. Ja, bra. Och så hinner du köra det här. Okej, okay, perfekt. Okay, ska jag köra det här eller? Ja, kör. Stekpannor tar vi där. Okay. Här har jag ägg. All right. Bra. Och mjölk måste du ha. Jag vill hämta mjöl. Tack. Toppen. Här. Kan jag kläcka äggen här eller? Ja. Hur många ägg behöver man till 750 personer på en kaka? Ja, mycket. Mycket ägg. Mjölet har ni här. I det hur går det här då? Ja, jag vet inte, det känns lite fjuttigt kanske. Ja, det där var väl ingen vidare. Nej, måste jag ha lite större? Jag vet inte hur du brukar jobba, men jag har lite större grejer. Typ den här, eller? Sån här, tror du det räcker? Nej, det är inte den lilla bytta. Men vet du vad? Nej. Använd den här istället. Kom in. Här kör du. Hur många pannkakor äter de per person? Två kanske? Nej, de äter väl ungefär en 8 stycken var, kan jag tänka mig. Om de inte har pannkakstävling, för då kan de äta bortåt en 30 pannkakor per person. Ja. Men vet du vad? Det är bara att kämpa på, Niklas. Varsågod, jag ska ut och ta hand om barnen. Så här, idag blir det då alltså himmel och pannkaka kommer att döpa restaurangen till matsalen. Här kommer ju pannkakorna. Ja. Vi har ju stekt så det bara står härliga till. Bra jobbat. Det är väldigt sent igår alltså. Ja. Men vi är ännu inte ens närheten av klara, tyvärr. Så vi kommer behöva er hjälp. Självklart, eller hur? Det ja. Mm. Det går bra. Men om ni ska hjälpa till måste ni ha såna här fina hårband. Ah, titta. Det är lite rockabilly-tema här nämligen. Johan, du kör pannkakorna. Gudrun, grädden. Och sen tjejer så tar ni specialkostarna. Okej, bra. Alice hjälper mig. Okej. Okay. Sylten här. Sylten där, ja.
Det är ju väldigt svårt att laga mat till så här många. Det är ju mycket, mycket enklare när det är få. Då kan man ju hålla på och dekorera och göra snyggt och sådär. Men det här handlar ju bara om att försöka rena smaker i stor mängd. Men jag tycker nog vi har lyckats med det. Vi har fått till det, så det här kan nog bli en pannkaksrestaurang ändå att det är slut. Hej och välkomna till restaurang Himmel och pannkaka. De trodde inte vi skulle vara här, va? Nej. De visste ingenting. Nej. Det var helt lurat dem. Vi lyckades. Ja. Bra jobbat, tjej. Succé. Men glöm inte att det är alltid hårt jobb bakom framgång. Tillbaka till grovbiten.